Ok, Jan Jønsson, 0-3 hjemme for Tromsø. Det er jo ikke et resultat fansen er fornøyd med. Kommentarfeltene flommer litt over og av litt reaksjoner. Og du er ikke fornøyd, det er ikke spillerne heller. Hva er det som går galt i kveld? Ja, det er jo en del som går galt direkte også. Altså, det er, som påverker oss säkert, de här två tidiga målen då, som den är ganska enkel, den första där vi, det är vi inte vana vid då, och det ska vi väl tåla, men så får vi ett offside mål också mot oss som känns motigt då, så är det 2-0, så är det uppförsbacke. Jag tror att det skapar lite osäkerhet och nervositet, och någon årsdebuterar och någon inte är uppe, någon har inte varit med på ett tag, så det präglar väl matchen, för vi kan väl också titta på en del. Vi förlorar väldigt rättvist mot Tromsö, så det är lika bra som att säga det med en gång, så att jag bäddar in i någonting. Men vi skapar en del och vi gör en del, och så är vi inte tillräckligt heta, för vi kan nog hitta statistik som är, det är ganska jämnt chansmässigt, det är ganska jämnt i spelet ut på banan. Men det är ett lag som är effektivare, ett lag som har lite tur då med en del beslut där ute, och det har de förmodligen för att de är bättre på dagen, för att vi uppträdde lite nervöst efter det, och lite otur, eller vad vi ska kalla det då, Pigg är magdålig och vill byta efter en halvtimme. Vi rokerar i backlinjen, låter Jeppe oss debutera från pausen och få göra ett byte till då. Oliver kommer in plats som man kan göra när vi trycker på och chansar, men det är en position som inte han är van vid. Så att vi får ju ingen rytm egentligen i matchen från första stund. Ja, du är inne på det. To stopperne som du startet med, må begge ut. Jo, og Pigg, du må gjøre en del omrokeringer og spillere i posisjoner som de gjerne vanligvis ikke beklær. Og det var synlig der ute, mener du, at det var spillere som ikke var helt komfortable, eller hvordan vil du se på det? Ja, men jeg ser lite osikkerhet og nervositet. Kan være naturligt når det starter så illa. Du er ung, du årsdebuterer, eller så har du inte spelat så mycket, så att du svårt att tåla den första smällen och svårt att tåla den andra och spela avslappnat på det då. Ska vi gå på spelet så saknar vi ju, vi pratade om det innan, bakrumstrussel då, som vi har gjort rätt så bra, och arbetskostymen har varit bra i de fyra första omgångarna. Så där och klaga på arbetskostymen, det är ju några spelare som ska forma sig där du behöver täcka yta, där du behöver göra ett skitjobb som kommer till att växa. Men det är lite nytt då, för det är lätt att vara spelare. När det låser sig så får du göra ett grundarbete. Och det var bitar där som vi saknade från de fyra första omgångarna. Det vi var, man kan tycka då, jobbade hårdare, sprang, men framförallt sprang i bakrum och sträckte på motståndaren. Nu, det blir lite mötande då, lite för mycket. Ja, du samlar lite av det idag. Vad med dessa två stopparna dina som går ut, vad är situationen runt dig, och vad kan du fortälla rätt efter kampen? Ja, Mago kommer på Pigg, som vi hoppas att han ska få ordning på relativt snabbt. Och så vet jag inte med Jo om det var den lysken som det var problem med i senaste bortamatchen på Lärkendal, om det är den, så det har jag inte koll på ändå. Ja, men dette var en kamp vi gjerne skulle ha 3 poeng i. Nå kommer det 4 kamper med 4 lag som er, ja, før sesongen tipper blant topp 5 egentlig. Du har Molde, Bodø/Glimt, Vålerenga, og hjelp meg med den siste. Der har vi Viking, sier de. Ja. Ja, og Molde. Ja, ja. Nei, ja det, og det er vel egentlig bare å blikke mot neste motstander som er Molde. Det rekker godt det da, for å konstatere at det er sterkt og bra da, og så samla krafter til den, lære ifrån denne matchen. Det er jo noen som kommer utifrån lite ringrostighet eventuelt, og man får släppa på nervositeten. Vi møter at vi vet at vi møter en stark motståndare. For å smelte denne, titta på bilder, er det noen ting å ta med seg? Det er det nå, og så er det definitivt saker som at forbedre da.